hans liv var som Sagans. En liten fattig grabb på Söder i Stockholm som blev en av världens bästa fotbollsspelare. Era la giorni della Coppaleno finito l'impegno portava il sole. Det var en riktigt spännande dokumentär jag nyss såg som Tom Arland har skapat. Undrar egentligen hur han fick till den varma känslan i filmen. Jag som själv jobbar med att göra dokumentärer på fritiden skulle vilja träffa honom och kanske få chans att lära mig mer om hur just han skapar sina filmer. Jag trodde aldrig att jag skulle få kontakt med Tom Arland. Men till min stora glädje svarade han på mitt mejl. Så jag beslöt mig att åka upp till Stockholm och träffa honom och hans klippare Helene Rebell. Men vilka är egentligen Tom Arland och Helene Rebell? Tom Arland är en av Sveriges största dokumentärfilmare med nära 100 producerade filmer och 50 års arbete på SVT har han blivit en folkkär dokumentärfilmare. Helene Rebell jobbar som klippare på dokumentärfilmsavdelningen på SVT. De senaste 14 åren har hon klippt Tom Arlands filmer. Det jag tänkte på när vi tittade tidigare, det var att så fort det blir såna här långa sjok med prat. Ja, det är väldigt långt. Men... Och här, det här är väldigt långt med Ann-Marie och samma när hon kommer tillbaka efter. Jag skulle vilja att vi letar mer, jag ska se här. Men det här brevet, det tycker jag man ska lägga på fängelset. Medan man ska lägga upp det. Det finns inga fler fängelsebilder. Nej, men du har ju de bilderna vi har. Jo, fast där ska ju du ha spiker. Jag behöver inte ha så mycket spiker. Jag menar, nej, okej. Okay. Ja, det är en bra idé. Men sen tror jag att vi ska, vänta, det där var fel bild. Hur kom det sig att ni började jobba med film? Att jag började med film har nog att göra med att i botten så har jag alltid varit väldigt filmintresserad. Alltså när jag var ung man, 18, 19, 20, så var jag otroligt mycket på bio. Alltså film var väldigt viktigt för mig. Men jag insåg ju att jag aldrig skulle kunna bli filmregissör. Och så småningom så tänkte jag mig bli journalist. Och det var ju ingenting som hade med film att göra egentligen, utan jag utbildades till skrivande journalist på Journalisthögskolan. Och sen gjorde jag min praktiktjänst på radion i Norrköping. Så jag hade tänkt att bli antingen radiojournalist eller skrivande journalist. Men så fick jag göra ett nyhetsinslag 1969 som handlade om popfestivalen i Mantorp. Och det skulle sändas i tv. 69 och jag var bara 24 år. Så jag gjorde ett inslag till ett program som heter Nu om den här popfestivalen. Och det blev ganska okej det där inslaget. Kanske inte tack vare mig utan att jag hade en bra fotograf och att jag hade en bra klippare. Och sen som ofta så får ju den som är reporter som bara ställer tre frågor eller skriver ett par rader så blir det hans projekt va. Så att utifrån den här popfestivalgrejen så blev jag då tillfrågad ifrån ett program som heter Fokus på tv. Ett samhällsprogram ungefär som Uppdrag granskning idag. Och då fick jag börja på tv och där har jag varit då sedan 1970. Jag har också en bakgrund med mycket film under min ungdom. Min mamma älskade film. Och hon tog alltid med mig, vi bodde i Warszawa och vi hade ingen tv. Och det fanns inte mycket att göra. Hon tog med mig till filmmuseet en gång i veckan. Och de hade inte så mycket film, de hade egentligen bara Chaplin och Buster Keaton. Och de såg vi om och om igen. Men det var väldigt roligt också, framförallt eftersom det var med min mamma som jag gjorde det. Men sen så småningom så ville jag också bli journalist. Och då precis när jag skulle börja studera så hade min mamma skickat in bilder på mig till en filmuttagning, vilket jag inte visste för hon hade alltid haft en dröm att jag skulle bli skådespelare. Så då ringde en regissör och frågade mig om jag ville vara med i en film. Och jag blev jätteförvånad men jag åkte dit och jag fick huvudrollen.
Och då spelade jag i den och efter det så blev jag lite biten av den branschen. Men jag var ju ingen skådespelare, så då tänkte jag, vad kan jag bli istället? Och då sökte jag till Filmhögskolan och kom in där. Och i slutändan valde jag klippning, jag tyckte det var det mest spännande. Och sen så flyttade jag till Sverige och fick jobb här på SVT. Och här har jag jobbat nu i 32 år och de senaste 14 åren med Tom. Såna bilder tycker jag gör det mer levande. Jo, just det. Jag ställer ju frågan, hur är det med din syn? Ja, och det enda problemet vi har då är att när hon sitter och pratar så är hon ju i ett mörkt rum där det är natt utanför. Men jag tycker vi ska försöka jobba med att hitta så mycket som möjligt sånt här, för det blir mer levande. Ja, det bästa är ju att ringa och säga god dag, jag heter det och det. Men sen är det viktigt för mig att inte prata för mycket i telefonen. För jag tycker telefonen är ett dött redskap. Jag vill gärna träffa människor och titta dem i ögonen som du och jag tittar varandra i ögonen nu. Det är där jag tror att man kan skapa det som är så viktigt när man gör dokumentärfilm, nämligen förtroende. Att du tror på mig och min idé och att jag får ett förtroende för dig. Att inte du dribblar bort mig i något, på något vis, va? Så får du inte glömma kaffelängden. Nej, ja, det kan ju du berätta om. Tom köper alltid en kaffelängd och så knackar han på. Och då kokar folk lite kaffe och då blir det trevligt. Och då kan man mötas och ja, lära känna varann. Ja, alltså det är lite olika. Det beror på vad ämnet är. Jag brukar schematiskt så kan jag ju dela in mitt arbete i två sätt att arbeta. Ska jag göra en film om Anna Lind till exempel, så får jag ju läsa väldigt mycket om vem Anna Lind var. Ta reda på, gå ner i arkivet, plocka fram material, ta reda på vilka människor jag ska intervjua. Det är den ena sidan, man gör väldigt mycket research. Eller att man åker till en plats. Jag åker till Borås till exempel, om det är där ärendet eller berättelsen finns. Och sen så går jag in på sjukhuset eller tidningsredaktionen eller kyrkan. Eller Systembolaget eller ATG eller ICA eller vad det kan vara för någonting. Och så läser jag på biblioteket och jag tar reda på vad som har hänt. Det är en form av research och det kan ju ta ganska lång tid. När jag gjorde Annika Östberg så åkte jag runt i Kalifornien i 2 veckor. Och lärde mig fallet, hittade människor. Det är det ena, då kan det ta lång tid. Gör man om Pia, som vi gjorde här, Pia Sjögren, så kan man ju hänga på bara. Då hänger man på Pia i hennes vardag i kanske 2 veckor eller någonting sånt. Och sen är filmen klar, va? Så att antingen mycket arbete, mycket förarbete, eller annars så försöker man bara vara hänga på och se vad som händer. Har filmarbetet förändrats någonting, Tom, sen du började med ditt filmskapande? Ja, det har det ju naturligtvis gjort. Jag menar, de första 18 åren så var det ju ett annat tempo. Då jobbade jag ju på en redaktion där vi gjorde en halvtimme varje vecka då. Det fanns ju ett annat tempo, men då hade vi... Jag hade en fotograf, jag hade en ljudtekniker, jag hade en elektriker också och sen jag. Vi var ju 4 stycken som var ute då. Nu för tiden så är det, ja, det är fotografen och jag och ljudet väldigt ofta, för jag tycker att ljudet är väldigt viktigt. Sen har det förändrats på andra sätt också. Folk har blivit mycket mer medvetna utav mediet, kan man säga. Och sen har ju Sverige blivit ett mycket låstare samhälle. När jag började var det ju väldigt enkelt att komma in på dagis eller skolor eller på långvården eller administrationer eller myndigheter, vilket är betydligt svårare nu. Hela dokumentärfilmsgenren har förändrats idag eftersom unga människor framförallt vill ha en spelfilmsliknande upplevelse även när de ser på dokumentärfilm. Så att de vill att, som jag kallar, fiktionaliseras, att det blir
mycket musik, det ska vara många avsnitt, det ska vara en spänningsbåge som kanske inte egentligen finns i en dokumentärhistoria som man vill skildra. Och då försöker de skapa det med alla möjliga medel. Och jag värjer mig lite emot detta, för att jag tycker att ibland vet man inte längre vad som är sant och vad som inte är sant. Och det känns lite farligt. För man vill, om man gör en dokumentär, så vill man att tittaren ska veta det. Är det här en verklig historia? Eller är det någonting som man kan tvivla på? Så att vi försöker stå emot den trenden. Men det är svårt, för att inom SVT så vill man nu för tiden mer och mer luta sig mot den stilen. Eftersom tittarna vill ha det. Och ja, vi har svårt att anpassa oss till detta. Och nu vet inte jag var de bilderna är någonstans, men det finns en scen där hon kommer hem till Sundbyberg. Men alltså, hennes ansiktes oro är väl mycket bättre att ha intakt. Jag tycker inte hon ska ut och gå. Jo, men det blir väldigt många sådana långa, och det drar ner tempot, tycker jag. Sånt kan man ha senare in i filmen, men om man i filmens upptakt har för många långa talking heads, då blir det segt, men är jag rädd. Efter den här bilden på ungarna då? Ja. Vad skulle det bli, menar du? Hur känns det när filmerna är färdiga som ni har gjort? Det får du berätta om. Jag vet ju inte hur andra klippare jobbar, men Tom och jag jobbar alltid så att vi vill inte börja med att lägga kakan förrän vi vet starten på filmen. Vi vill hitta en start. Och så vill vi veta ungefär var vi ska landa. För har man början och slutet, då vet man vart man ska sträva. Och då kan man bygga upp historien. Tom brukar väldigt förenklat säga att man hittar en början och ett slut och så lägger man historien däremellan. Det är lite väl enkelt, för det är ju lite mer jobb än så. Men egentligen är det faktiskt så att har du en början och ett slut, då kan du bygga historien. Och sen gäller det ju att hålla tempot, att inte tappa intresset från tittaren och så. Men det är det sättet vi jobbar. Och när vet vi att den är slut? Ja, det är när vi är nöjda. Ja, när vi tycker att nu, ja, det är en känsla i ryggmärgen. Vi känner nog det gemensamt. Alltså, nu är det okej. Okay. Ja. Och skulle vi kunna hålla på 3 veckor till, så skulle det inte bli speciellt mycket bättre. Nej. Utan Helen brukar säga, fair enough. Good enough. Nu är det okej, va? Man får inte glömma att man jobbar för television och inte för Hollywood, tycker jag. Varje film skulle man kunna jobba på ett halvår till. Men det blir minimala förbättringar. Så man måste någonstans ha en känsla av att det här, nu räcker det. Det är good enough för tittaren. Nu har det gått ett tag sedan jag var uppe och träffade Tom och Helen. Det var ett riktigt bra och trevligt möte vi hade. En av mina största funderingar när jag åkte upp till Stockholm var hur de fick till en sådan värme i sina filmer. Men jag tror jag har fått svaret på det nu. Det får de till via den värme och respekt de visar. De mötte mig och alla vi andra som åkte upp med sådan värme som smittar av sig i den filmen jag gör och i alla andra filmer de gör. Det tror jag är det viktigaste ingrediensen när man gör en dokumentärfilm. I att bemöta alla med respekt. För gör man det så lyfts historierna, och livshistorierna kommer av sig själva.